Hej mina vänner, välkommen till denna video. Varför ni inte ser mig nu på direkten, det är för att jag kan inte filma mig själv. Det nog kan jag, men man ser ingenting. Det är väldigt mörkt. Så jag tänkte börja med vår kyrka där jag är just nu. Och som ni ser så är det väldigt ljusigt på gravarna. Och så om vi gör så här, kan ni få se. Jajamän, så där kommer en biljävel. Tack att du lyste på mig. Och ni ser här vad mörkt det är, men väldigt fint alltså. Välkommen till denna vlogg alltså. Det är, alltså kolla, det här är våran kyrkogård här i Arvidsjaur. Och där nere så förhoppas jag att ni kan se mig, för då ska ni få se minneslunden. Jajamensan. Men som sagt var, tänkte bara ta med er här till kyrkogården då det är så fint där. Har inte gjort det förut, så jag tänkte, vad fan, det är bara lika bra att göra det. Och som sagt, var där är kyrkan ni ska få se här. Jajamensan, vi kan göra så här. Jajamensan. Väldigt tjusig kyrka, va? Ja, Jimmy. Och som sagt, var nu ska vi till minneslunden. Så jag pausar igång snart igen och ser om ni ser mig eller inte. Ser ni mig inte, ja då får ni skylla er själv. Haha, nej, jag skojar bara. Vi syns på ett tag. Nej men hej mina vänner, ni ser mig nu. Det är för att jag står under en lampa här. Jajamensan, jag visar ju er i början att våran kyrka och allt sånt där. Och ni ser bakom mig. Och ni ser bakom mig här, kyrkogården. Och så där, jajamensan, har ni kyrkan bak i träden där. Och så, det är hit vi ska, ni ska få se. Ja men om ni ser där framme, dit ska vi. Ja, ni ser bara lampor, men det är dit vi ska i alla fall. Om ni ser vad vackert det är, jag står under en lampa som sagt för att ni ska se mig. Men ja, ja. Jag vill testa om jag kan gå dit, men jag tvivlar på att ni kommer att se mig snart. För det är inte bra med lampor här. Jag tänkte bara göra er sällskap på vägen. Så ni ska få se hur det ser ut på våran kyrkogård här. Och ni ser inte mig, men jag hoppas det inte gör någonting. Som tur är så finns det ju lampor efter vägen. Men tur som synd är så har inte nattläge på filmningen. Annars så skulle det här funka väldigt bra. Och sen, och snart ser ni mig igen. Och sen ska jag ta lite bilder här, tänkte jag. Jajamensan, snart ser ni mig igen. Jag är röd. Nej men som sagt, nu ska vi in till det där som vackrast, minneslunden, mina vänner. Jajamän. Hoppas att ni gillar den här vloggen förresten, då jag visar er kyrkogården. Då det är, jag vet inte om det var advent, nej inte advent, vad fan, jag kommer inte ihåg vad det heter, men då de tänder på gravarna. Jajamensan. Så nu ska ni få se hur det ser ut vid minneslunden här. Och förra året då jag var hit, då var det snö. Och nu är det ingen snö alls. Här är lampa. Åh jävlar. Och här är lite snö på ett inuttigt. Jaha. Snart ska ni få se hur det ser ut här vid minneslunden. Ni ser inte mig snart igen. Det är inte något varmt ute. För jag kommer inte att vlogga så länge. För då annars så skulle jag frysa fingrarna av mig. Nu byter jag vinkel så får ni se hur det ser ut här. Oj, oj, oj. Det här är alltså minneslunden. Oj, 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 oj. Åh, så vackert det ändå är alltså. Ja, där ser ni baksidan och där är det förresten kyrkogården. Jajamän, och där är det mycket, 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 mycket fint. Och där kom en som har på helyset, men det stör inte oss. Jajamensan, så här har ni alltså minneslunden. Om ni ser där så är det ett kors. Men se där, jajamensan. Men som sagt var. Nu ska ni få en riktigt bra bild så här. Jag vill inte se ut mig, men jag kan göra avslutet här vid lampan. Sen ska jag ta lite bilder, tänkte jag. Tänkte gå till den här lampan och göra avslutet på vloggen. Jag hoppas ni trivs med den här vloggen och där
vill månen kolla fram, men det går inte. Och här har vi lite snö som ni kanske ser. Jajamensan. Men som sagt, och nu ska jag ställa mig under lampan här som ni ser mig. Jajamensan. Det här var bara en spontan vlogg, för jag ville visa er. Visa er kyrkogården. Hur det ser ut här. För första gången. Åh jävlar vad kallt håller på att bli. Prenumerera inte på mig, gör gärna det. Tryck på din klockan så får ni notiser att du går live. Eller lägger upp en video. Och en film, eller som en video som jag inte har gjort på länge, det är ju spelvideo. Så vi får väl se om det blir nästa. Men som sagt, jag hoppas ni gillar den här vloggen. Jajamän. Vi avslutar vloggen så här. Liten rundvandring igen, hur det ser ut här på kyrkogården. Och där har vi kyrkan. Bland träden är där, jajamän, gud vad suddigt det blir. Men som sagt var, ta hand om varandra, det behövs i den här tiden. Det gör det verkligen. Och jag hoppas ni gillar den här spontana vloggen. Så hörs vi i nästa video, det blir väl som sagt en spelvideo. Det var väldigt länge sedan jag gjorde en sån. Nu ska jag ta lite bilder. Tjo hej från mig.